På torsdagsförmiddagen rapporterade turkiska medier att 13 personer nu har frihetsberövats misstänkta för terrordåden på Istanbuls flygplats Atatürk. Och enligt New York Times så ska de 13 personerna ha frihetsberövats då polisen genomfört 16 razzior i området runt Istanbul. Tidigare har turkiska medier publicerat bilder från flygplatsens övervakningskameror som sägs vara två av gärningsmännen. Enligt CNN har turkiska tjänstemän starka bevis för att de frihetsprövade personerna kom från det syriska Isis-fästet Raqqa och att gruppens ledning var inblandad i planeringen av attacken. Och Enligt AP så kommer de tre självmordsbombarna från Ryssland Uzbekistan och Kirgizistan.